hoppar vi tillsammans. Sjung med! Bamse, stackars är Bamse. Landa Bamse upp igen med dunder och med mig. Ja, Bamse, stackars är Bamse. Det är inte en sommar som att jag fick vara med på den här sommarfesten. Hej då, kompisar! Hej då! Det är som man alltid brukar säga. Borta bra.